från början fanns ju, då var det bara denna däckstolen, för det är ju original däckstolen. Men det är 100 år sedan den började tillverkas. Och fortfarande så tycker jag den är så väldigt, den väger 12 kilo, det är väldigt tunna detaljer på den, det är svängda pinnar då, och den är väldigt, den är bra formgiven från början. Jag har läst lite om det och så, det var en tidskrift som skrev det, varför försöka göra något bättre som redan är perfekt, och jag kan väl tycka det, att den är perfekt.